Hej! Mitt namn är Jesper Öhrn, ansvarig för internationell handel och affärsutveckling här på Västsvenska Handelskammaren. Och efter vårt medlemsmöte, Pulsen på världsekonomin, sitter jag här med Annika Winst, chefekonom på Nordea. Annika, du har uttalat dig en hel del kopplat till svenska kronan och faran med en så svag kronkurs, medan andra har uttalat sig om den som något positivt för svensk export. Men vad ser du framför allt för risker för svensk industri och näringsliv? Det finns flera utmaningar med den svaga kronan, men det viktigaste är ju att svensk export inte ser ut som den har gjort. Det vill säga, vi har mycket mer komplexa värdekedjor idag. Exportbolag är både exportörer och importörer idag i stor bemärkelse. Det är egentligen bara skogs- och gruvindustrin som är helt exportbolag. Sen hör jag många exportbolag som säger att det är svårt att planera när vi har den här försvagningen och ryckigheten. Företag vill ha långsiktighet. Man vill veta vad en krona är värd. Även exportbolagen sätter ett pris i början av året som kanske ska gälla ett helt år. Om man går över till nästa stora samtalsområde, det är ju räntan naturligtvis. Och där har vi haft en, alltså historiskt skulle man kunna säga en rätt brutal uppgång. Men ser du risker för nu att vi skulle kunna få en rekyl på det och att konsumtionen avtar väldigt abrupt och att vi får ner räntan väldigt snabbt? Problemet är ju att ingen vet var den smärtgränsen går. Alltså när har man tagit i för mycket? Och jag brukar säga att en kris måste man förbereda sig för. När den väl har kommit, då får man helt enkelt ta notan för det. Och vi vet inte var den går. Däremot så ska man ju utgå ifrån att skulle det visa sig att vi kastas in i betydligt sämre tider, ja men då kommer ju centralbankerna, inklusive Riksbanken, sänka räntan. Men det kan ju ändå bli väldigt turbulent och kostsamt. Så att i den bästa världen så har man en hyfsat stabil konjunktur, högkonjunkturer och lågkonjunkturer, men inga överhettade ekonomier och inga kriser. Utifrån det faktum att du jobbar på bank så tänker jag också om man ser till investeringar nu då, när vi talar om att det är oroligare tider. Men ser du några trender här vad gäller att investeringarna styrs åt ett visst håll? Ja, det är ju väldigt mycket mer fokus på att du ska ha vinst. Det behövde man inte ha i de goda tiderna när pengar var gratis, utan då placerade man pengar ganska slarvigt faktiskt. Nu är det fokus på vinst. Och jag hör också att unga människor idag faktiskt ställer den frågan på anställningsintervjuer. De vill jobba för företag som tjänar pengar. Och det är klokt och det är ju en helt ny trend. Men det finns ju också mycket möjligheter i en lågkonjunktur. Företag som har starka balansräkningar, som har koll på läget, de bör använda den här tiden till att vässa klorna. Var först ut ur startblocken, då har man alla förutsättningar att göra något bra av en lågkonjunktur. Och du talar dig ofta varm om grön omställning och vikten av det. Jag menar, det är den stora utmaningen vi har. Men ser du någonting i den riktningen vad gäller investeringar? Grönt är också en möjlighet. Det är inte bara en utmaning, utan det är en möjlighet för rätt många investeringar. Och ja, vi ser ju att investeringarna i grönt är fortfarande jättestarka. Tar man byggbranschen, bostadsbranschen, så är ju det jättetufft för dem. Men de som bygger till grönt eller ställer om till grönt, de byggbolagen, är väldigt nöjda med läget. Så att det fortgår. Och det kommer nya regelverk som vi måste anpassa oss till nu. Så att det är en process som pågår. Tack så mycket, Annika Winst, Nordea.